Alltså gud, jag ser ut som han i Grown-ups. Precis samma frisyr. Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Alltså den här vloggen, jag kan säga redan nu, det här kommer bli den stökigaste vloggen någonsin. För att jag har väldigt stökiga dagar framför mig. Två stökiga dagar. För att vi ska ju ha fest imorgon. Jag har även fått världens finne här som jag håller på att ta död på under dagen. Så att den förhoppningsvis är borta till imorgon. Sebbe har ju fyllt 25, så vi ska ha 25-årsfest här imorgon. Vi behöver ju fixa inför det. Sebbe är ledig imorgon i alla fall. Så det är skönt. Så att vi kan hjälpas åt lite. Men idag så ska jag i alla fall åka och handla allt som vi behöver. Jag har skrivit en liten inköpslista, men jag kommer på några olika tilltugg som jag ska göra. Vi behöver köpa lite läsk och sånt här som man kan blanda med. Jag ska även göra vit sangria som typ blir så här välkomstdrink. Så det måste jag köpa saker till. Men ja, ni kommer få vara med på allt. Från allt jag köper till allt jag gör. Ni får hänga med på det. Helt enkelt. Men som sagt, det kommer bli en väldigt stökig vlogg för att det här är inte så jätteplanerat. Och ja, så är det bara. Men nu ska jag köra och handla i alla fall. Jag hittade allt på Lidl förutom så här Sprite eller fruktsoda eller så här och persikor. Så jag ska bara snabbt in på Maxi också och ta det sista. Jag filmade absolut ingenting på Maxi för det var alltså helvetet på jorden. Alltså det var så mycket folk. Det var som i typ mellan jul och nyår. Det var typ inga parkeringsplatser och folk var helt galna. Så det är nu precis innan påsk. Jag lyckades ta mig in, tog mina persikor och läsken och tog mig ut fort som fan. I drickvägen så köpte jag detta plus 6 stycken kolor till Sebbe. För att det var extra billigt. Så då tänkte jag att jag passar på med de står i bilen. För jag orkar inte ta dem också. Nu till det frysta. Jag köpte 5 pizzor. Som jag tänker att jag så här ska slice upp. Så att man kan ta små bitar om man är sugen. Och sen hallon till sangrian. Sen så köpte jag lufttorkad skinka. Och melonen. Så jag tänkte skära melonbitar och sätta lufttorkad skinka på. Briost, kex, vindruvor, lime och apelsin till sangrian. Sen här så har vi chips, några andra chips. Jag köpte persikor som var i, alltså så här inlagda, för det är ju svårt att hitta färska den här tiden på året. Sen så här vätskeersättning. Jag har flyttat ut vårt minikylskåp här. För jag tänker att vi är ganska många och folk vill ha sin dricka i kylskåpet och sånt. Och det har inte så mycket plats i vårt kylskåp. Det får stå här, jag ska bara sätta in lite cider. Jag köpte ju 2 burkar med persikor. Och jag tänker att den ena ska jag bara låta vara som den är. Men den ena tänker jag att jag ska skära upp den här och sen så ska jag frysa in den. Så att persikorna får agera lite som isbitar också i bålen / välkomstdrinken jag ska göra. Jag ska ta och plocka undan lite i köket bara för att jag har låtit bli disken i typ 2 dagar. Så jag har väldigt mycket disk.
ser det lite bättre ut. Där är bara lite disk kvar där som jag ska sätta in i maskinen sen när den är färdig. Jag använder den här. Det är egentligen till kroppen. På min finne. Men den är ganska bra på så här torka ut sådana stora finnar. Så jag bara går och smörjer in den. Typ så här varannan timme. Så efter en dag så brukar det liksom ha gått ner. På natten så har jag denna. Hela lägenheten är städad nu. Jag kommer ta en omgång till imorgon. Ni vet säkert hur det är om ni också har håriga katter. Alltså det blir hårigt på 2 sekunder. Så att jag tänker att imorgon, typ en timme innan alla kommer, så får robotdammsugaren gå igenom hela lägenheten bara. Det blir ju väldigt, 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 väldigt hårigt när man har 2 jättehåriga katter. Det är faktiskt skönt här ute på balkongen. Det är liksom inte jättevarmt idag, men jag tror det stod att det var 20 grader här. Så det är helt lagom. Jag ska ju göra sangria. Och till sangria behöver man vin, så jag ska sätta in 2 vinflaskor i kylskåpet. Jag är absolut ingen vinälskare. Om jag ska tycka om ett vin så behöver det vara liksom i princip saft. Den här från Beaufort, alltså den här är god. Den smakar typ saft. Kolla så god middag vi ska ha. Nacho-tallrik. Jag ska tvätta håret. Klockan är runt 6 nu. Så att det hinner torka lite innan jag lägger mig. Så jag orkar inte ta i någon olja idag. Nu är det dag 2. Jag har rostat 2 mackor till lunch. Kulinariskt. Så nu börjar fixet på riktigt. Vi hade först tänkt att vi skulle flytta ut vårt köksbord på balkongen. För att kunna spela beer pong. Men sen så har vi skippat den idén för att Vi pallar inte städa upp efter det. Alltså hela balkongen kommer ju vara äcklig. Så istället ska vi flytta ut köksbordet. Sätta den där jag satte min i kylen. Och så tänker vi att det får vara typ så här ett barbord. Där ska bålet stå och jag tänker att vi har så här lite drinkstation. Så att man kan göra sina drinkar där och sånt. Vi ska ju liksom inte så här pynta. Utan lägenheten kommer att se ut som vanligt. Så det enda som egentligen så här det är prio på idag, det är ju att vi ska få städat och sen att vi ska fixa med all maten som vi ska bjuda på. Vi har så här satt upp alla grejer som står på golvet. Det är robotdammsugaren, den kör runt och städar nu. Charging. Det är här jag tänker att köksbordet ska stå. Jag håller på att välja kläder. Jag hade egentligen tänkt att jag skulle ha det på mig som jag hade när jag och Sebbe firade vår årsdag. Då hade jag en så här svart tröja med typ spets med, så jag kan inte hitta den någonstans. Så nu har jag letat fram den här. Jag har en BH på mig som är typ så här 4 storlekar för liten. Men de enda jag har annars, förutom då en sån här, det är sån här. Alltså, som ni kan se. Det är liksom väldigt mycket tyg. Så det syns ju igenom tröjan. Herregud. Och jag behöver liksom något linne under för att jag ska ha en kavaj. Och detta är typ det enda jag har. Det har ju liksom sett bra ut om den var där, men den åker ner.
Jag löste klädproblemet. Där fanns såna här, alltså spännen som man kunde justera. Så jag har den på allra längst in. Så då håller den sig ändå uppe ganska bra. Jag har då det linnet. Sen så såna här beige typ skinnbyxor. Och sen det här är Sebbes kavaj. Så jag tänker att jag ska nog ha den öppen. För det blir ganska snyggt så här. Så får vi se om jag hittar några smycken jag kan ha till. Men ja, här är outfiten. Sebbe duschar så han spelar jättehög musik. Men jag ska bara göra en sån här liten peeling. Den här är skitbra på att bara så här ta bort all död hud som ligger på ytan. Och man får ett jättefint glow efteråt. Jag älskar den här från M&S. Jag vet inte helt vad jag ska göra för någon sminkning. Jag tänker typ det vanliga och kanske typ lite mörkare ögon. Och sen så har jag ett par lösögonfransar som jag tänkte att jag skulle använda. Jag måste sätta i mina linser också, det har jag glömt. Alltså det är så typiskt, jag kommer alltid på så här, linser. När jag redan hunnit sminka mig. Som tur så har jag ju bara gjort CC cream nu, men oftast är det så här att jag har sminkat ögonen och sånt. Och det suger ju för då alltså typ sminket går ju av. Alltså jag tog alldeles för mycket bronzer. Det ser inte bra ut. Okej, basen är färdig. Jag brukar alltid försöka göra basen först och så gör jag ögonen sen. Jag tycker det är lättast. Så behöver man bara vara lite försiktigare sen när man lägger på ögonskugga. Och jag har ju extremt oljiga ögonlock. Så jag lägger alltid en primer. Sen så tar jag jättemycket löspuder. Och så bakar jag mina ögonlock. Då blir ögonlocken inte oljiga lika snabbt och min ögonskugga håller längre. Och det hjälper även till så att min mascara liksom så här inte kladdar över hela ögonlocket lika mycket. Nu så ska jag inte, alltså jag kommer typ inte använda mascara så det spelar ingen roll för jag ska ju ha lösögonfransar. Men i vanliga fall. Alltså när jag sminkar mig så har jag använt linser och där är linsvätska kvar. Så brukar jag alltid använda linsvätskan när jag sminkar mig. Typ som den där skimriga skuggan nu. Den blir mer intensiv och sen så brukar jag typ doppa den i så här svart. Svart skugga så kan man göra eyeliner. Så lösögonfransarna har lite så här typ spikiga. De är från Ardell. Vad heter de? 600 Black tror jag. Men jag kommer vänta med lösögonfransarna till senare. Jag tänkte att jag ska börja lite på tilltugget som vi ska ha så att något blir färdigt. Jag har inte gjort så mycket. Nu när jag har så här skurit upp det och lagt bitarna så här på tallrik så ska jag tandpeta det och så här lufttorkad skinka. Så tar jag skinkan, tandpetar det, sätter ner så där i en med liten bit. Så gör jag det med alla. Så här blir det när det är klart. Så är det så här en skinkbit på varje melonbit. Så nu ska jag börja på kex med priost. Nu har vi grejer överallt, men ost och kex och så håller vi på att göra pizzorna. Nu ska jag sätta på lösögonfransarna. Det här limmet var typ så här jättetårt. Så tårt brukar det inte vara.
kan inte alls funka. Jag är lite rädd så att limmet typ är dåligt så att det inte stannar kvar så att jag tappar fransarna. Men förhoppningsvis så händer det i så fall innan vi ska ut. Så då kan jag bara ta av dem och sätta på dem igen med ett annat lim. Om man är i så pass nyktert tillstånd. Alltså jag har typ inte ätit någonting idag så jag kommer bli full på en sig då. Inte så bra. Jag tror de här fansarna skulle vara mer dramatiska. Alltså de syns inte så mycket. Klockan är nu 20:05. Glöm inte bort pizzorna! Va? Glöm inte bort pizzorna. Oh, ja. Alltså han har noll koll. Man skulle kunna tro att det är så här, vi ska ha kalas för en tvååring. Det som egentligen återstår nu det är att vi ska göra välkomstbålet. Jag tror den kommer bli skitgod, alltså det låter jättegott. Och återfuktning till läpparna. Ska vi ta en titt på sminket här i bra ljus? Så här blev det. Nu ska jag göra välkomstdrinken. Så här är apelsin och lime. Så jag lägger typ lika mycket i båda för jag tänker att jag ska göra två. Sen ska vi ha, oj jävlar mycket, hallon. Jag tänker att vi kör alla så. Vi äter ändå inte hallon. Sen har jag ju fryst persikor. Så bara försöker bryta upp det lite. Sen så har vi persika som jag bara skivat upp. Sen har vi vinet. Åh gud. Det som händer. Vad är det som händer, Dina? Sen har vi vodka. Jag vet inte riktigt hur mycket vi ska ha. Inte allt för mycket. Och så har vi fruktsoda. Så blandar vi lite. Jag ska bara smaka. Ja, okej, jag har fel helt enkelt. Det var inte så just starkt. Nej. Jag ska bara koka upp lite sockerlag som jag ska i också för att det, jag vet inte, saknas lite sötma. Så jag har 2 deciliter vatten, 1 deciliter socker. Ska vi se. Smakar vin. Ganska sött. Smakar vin inga. Lite vodka smak. Ja, alltså det smakar ju varken vin eller vodka, men jag tyckte det smakar ganska mycket vin ändå. Så här blir det. Här är lite chips, lite ost, lite skinka. Sen här borta har vi samma sak. Lite så man kan välja själv vad man vill ha. Sen där på det bordet sen så ska vi sätta pizzorna. Skiva upp dem i små skivor. Så man kan ta en slice som man vill ha. Vad ska du? Det ska inte du dricka, Siri. Alltså alla får liksom inte plats här runt ett bord. Så det är lite olika ställen man kan sitta på liksom. Ja, alltså det är vad ni får se i den här videon. Jag kommer inte filma under festen för liksom alla vill inte vara med på film, ni fattar. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här videon när ni har fått vara med lite på förberedelserna inför festen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg. Hej då!